Hej och välkomna till del 1 av riggning i Maya 2020. Vill man göra en animation i Maya på en karaktär som jag har framför mig så behöver man sätta ett skelett inuti karaktären som man ska sätta fast i karaktären. Och man behöver någonting som kontrollerar skelettdelarna. Det är de här ringarna som kallas för controllers. Och på tal om controllers och skelett och så finns det en del ord som vi behöver lära oss här när vi ska jobba med detta. Vi kan börja med skelettet och hur man bygger ett skelett. Växla till rigging längst uppe till vänster. Klicka på fliken rigging. Och titta här. Det här kallas för joints och det är det som är skelettet. Om jag trycker på joint här så ser vi att verktyget joint tool finns här nere som man kan dubbelklicka på. Så kommer man fram till inställningar för jointen. Här kan man ha projected centering och orient to world, men vi kommer inte använda det. Här har vi storleken på skelettdelarna eller jointsen. Och er inställning kan se ut så här att den är på 0,5 på short bone radius och den längst ner är på 2. Det betyder att om jag bygger joint så här så blir de större ju längre bort som de är ifrån varandra. Men vi ändrar det så att både den är 2 och den understa är 2. Så trycker vi på enter och stänger av. Så om jag trycker en gång och sen en gång till så kan vi se att vi har 2 joints här. Här är en joint och här är en joint. Vi ser också färgade streck. Ett grönt, ett rött, ett blått. Grön, röd, blå. Och de representerar ju vilken axis som jointsen är orienterade till. Grön är Y, X är röd och Z är blå. Om jag dubbelklickar på joint-verktyget och väljer Orient Joint World och bygger joints igen så ser ni att det röda strecket och det blåa strecket och det gröna strecket är orienterade till gridet på undersidan. Och det är det som är World då. Så Y är rakt uppåt och X är på bredden här och Z på djupet. Så ni kan se lite skillnad på de här två jointsen och de här två jointsen. Den här är ju lite sned. Och den här är rak och så vidare. Det är också så att joints har ett parenting-system. De har en hierarki, vilket innebär att om jag tar en joint och trycker en gång här, en gång här, en gång här och en gång här till exempel. Ursäkta. Så är det så här att det här som kallas för en root joint bestämmer över de andra jointsen. Så det här är en parent till den här jointen som ett child object till den här jointen. Så tar jag det här child objectet och roterar den så kan vi se att den är ju parent till de här två. Och så vidare i en hierarkisk följd. Det kan vi också se i outlinen som ni har på vänstersidan här. Som ni kan aktivera genom att trycka på den här knappen. Att det finns ett plustecken här. Där vi kan öppna och se hierarkin. Joint 1, 2, 3 och 4. Det är ju viktigt när man sätter joints i en karaktär eller i ett mesh som det här är egentligen. Att root-jointen bestämmer över alla de andra jointsen. Så om jag vill att min karaktär ska hoppa så kan jag välja kontrollen som min root-joint är parentad till. Och dra ner så här. Så att de andra jointsen påverkas av root-jointen.
Eller om jag vill att den ska vicka på rumpan. Vill jag lyfta foten vill jag ju inte att hela kroppen ska lyftas upp i luften. Jag vill bara lyfta foten. Det här är ju ett child object till det här. Och i sin följd det och root jointen som är parent. Så jag kan ju lyfta på foten utan att hela karaktären lyfts och hoppar. Det är så här när man ska rigga, som den här processen kallas för, att man bör göra det i en viss ordning. Jag har en ordning här där jag har skrivit på engelska vad man ska göra och vilken ordning. Och egentligen i den här videon så ska vi bara göra place joints. Och då står det att först så ska man placera jointsen. Sen ska man namnge dem. Och på vilket sätt vi ska namnge dem på. Och sen ska vi spegla dem. Och sen så ska vi namnge de jointsen som vi har speglat. Och sen så ska vi ta bort historien. Frysa alla transformationer och centrera pivotpointen. Den här karaktären har inte jag modellerat själv. Det är nämligen så att ni kan klicka på Windows här uppe och gå till General Editor och Content Browser. Windows, General Editor och Content Browser. Så kommer det upp en dialogruta där vi kan se Sculpting Base Meshes. Och så finns det Animals och Bipeds. Och vi människor är ju bipeds. Vi har två ben. Och här finns en female eller male human body. Ni kan välja själva vilken ni vill använda. Så kan man dubbelklicka på den. Och stänga ner dialogrutan. Så har vi ett mesh här. Som jag passar på att förminska. Lite grann. Okej, så nu kör vi steg ett då. Placera joints. Så vi går in i Maya och tar bort alla inställningar som vi gjorde på tool settings på joint tool. Reset tool kan ni klicka på. Så är den resettad. Och sen kan vi ändra short bone radius till 2. Så att det är samma som long bone radius. Sen vill vi inte vara inne i perspective view när vi sätter in joints i karaktären, utan vi vill vara i någon form av ortografisk view, som front view till exempel. Och så ska jag bara trycka här för att sätta en joint. Och jag kan se den, men ni kanske inte kan se den. Det är för att jag har klickat in den här knappen som gör så att man kan se jointsen igenom meshet. Trycker vi bort den så syns inte jointen. Trycker vi på fyran på tangentbordet också kan vi se att den finns inuti meshet. Så den knappen är bra. Sen trycker vi på nästa nere vid knät och sen trycker vi på nästa nere vid foten. Jag trycker på Q. Det är ju en shortcut för den vita pilen här för att gå ut ur verktyget Joint Tool. Och vi kan också se här nu Joint 1, Joint 2 och Joint 3. Som vi ska döpa till L-hip, left hip. Och här har vi knät, L-ni. Sen har vi foten här nere, L-foot, så. Och sen ska vi titta på skelettet från sidan. Och omplacera. Så för att omplacera så tar man ju W. Och flytta så här. Men då följer ju foten med. Eftersom att det är ett child object till knät. Och det vill jag inte. Och det man gör då är att man håller in D när man flyttar. Så följer inte knät med. Eller foten med. Så sätter jag den här jointen här någonstans vid knät. Och sen tar vi foten. Här behöver jag inte hålla in D för det är ett child object. Och inte parent till något objekt. Så där. Nu ska vi klicka på root jointen. Och se vad det står här. Modify prefix hierarchy names. Och då gör vi det. Modify prefix hierarchy names. Och så kan vi välja
L bindestreck. Och det här kunde vi gjort innan vi döpte. Vi hade bara kunnat döpa dem till hip, knee och foot. För nu lägger den till L. Så jag skrev in L manuellt innan, men det hade jag inte behövt göra med hjälp av det verktyget. Så har ni skrivit L understreck så behöver ni inte bry er om det. Okej. Det är onödigt att manuellt sätta ett andra ben. Det är bättre att spegla det här benet. Och eftersom att ni är inne på rigging här uppe, så har vi en annan menyrad här uppe än på modeling till exempel. Här finns det någonting som heter skeleton. Och här finns det något som heter mirror joints. Och då kan vi klicka på dialogrutan jämte mirror joints. Och så står det kanske så här för er, om jag tar edit och reset så att det ser likadant ut för mig som för er. Så kan vi skriva search for L understreck. Replace with R understreck. Och sen väljer vi axis Y och Z. Och sen mirror. Då har vi fått ett ben på andra sidan som redan nu har R understreck och R understreck knee här och R understreck foot. Och R står ju för right. Så prefix är någonting som är innan ett ord och suffix är något som är efter ett ord. Okej. Nu så ska vi sätta root jointen, så vi går in i front, tar joint tool och klickar på i mitten här någonstans. Tänk typ mitten av bäckenbenet. Sådär. Nu så ska vi sätta ihop det här benet med root jointen och vi ska sätta ihop det här benet med root jointen. Så att root jointen är main parent kan vi säga. Då tar vi den här left hip, shift-klickar på root jointen och klickar på P på tangentbordet. Så ser ni att det är en liten pil här. De här pilarna hjälper en också att förstå vad som är parent till vad. Sen gör vi samma sak här. Klickar, shift-klickar och trycker på P. Nu är benen på plats. Vi kan ta left hip till exempel och trycka på E och lyfta. Så ser ni att vi kan göra så här. Sådär, i nästa video så ska vi gå till Place Controllers. Men först, Delete History, Freeze Transformations och Center Pivot på alla joints. Då kan man ta Select, All by Type och Joints. Så blir alla markerade. Och sen kan vi gå till Polymodeling-fliken här och klicka på Freeze Transformations, Delete History och Center Pivot. Jag fick ett felmeddelande och det var för att det finns ju fler joints i den här scenen. Och de är redan liksom bundna så jag får inte lov att ta bort historia och så på dem. Men så kommer det inte bli för er. Okej. Vi ses i nästa video. Tack och hej.